kan ha variabler i exponenten också, förutom i basen också. Det kan finnas variabler på båda ställena. Man kan ändå förenkla uttrycket. Om vi till exempel har a upphöjt till 1 gånger a upphöjt till 4. Vi vet att vi ska addera exponenterna och då gör vi det. Och vi kan inte addera 1 och 4 på något annat sätt än att skriva 1 plus 4. Så det här blir a upphöjt till 1 plus 4 och vi kan inte skriva det på ett enklare sätt än så. Så vi fick ihop det i en exponent, i ett potensuttryck med en enda exponent. Men den exponenten innehåller den där additionen. Har vi en division? A upphöjt till 2n dividerat med a upphöjt till n. I division ska man subtrahera exponenterna. Så vi får a upphöjt till 2n minus n. 2n minus n blir ju n. Man måste kunna hantera de här variablerna och räkna med dem för att klara av det här. Sen tar vi ännu ett exempel. A upphöjt till 1 plus 1 gånger a upphöjt till 2n minus 3. Vi måste här addera de här två polynomerna n plus 1 och 2n minus 3. N plus 2n blir 3n och 1 minus 3 blir minus 2. Så det här fick vi a upphöjt till 3n minus 2.